Tjena Maximilman och välkomna till Extra, Stamset Extra. Och här kommer vi med en till video av What the Golf. Så sist kom vi till det här stället och vi ska vidare här och det där var inte jättebra. Okej, bort med det biljävel. Åh, in där. Okej, ta knappen. Okej. Så sist var vi och försökte, eller vi klarade en boss, klarade en värld kanske man säger. Jag vet inte riktigt hur det räknas, men Oh, jävlar. Jag får inte sprängas. Okej. Nej, men okej, jag får inte rulla in i någonting obviously, eller? Så. Kom igen, åt det hållet. Åt det hållet. Och åt målhållet. Sådär, what? Oj, whoops. Jag vill dit. Och in i den. Okej. Okej, det här var jag inte beredd på. Men det här var fruktansvärt lätt. Så. Oj, jävlar. Okej, det var inte lika lätt. Jag skulle tagit den svängen där. Okej. Kan inte jag bara... Alltså... Jag menar... Varför bryr sig om banan när man inte behöver den? Om jag ändå kan flyga liksom. Huh. What a blast! Definitivt. Okej, ge mig den där nu. Kan inte jag komma förbi det? Alltså, vilken jävla jobbig väg har de här. Dit! Ge mig den där knappen. Och ge mig också den där knappen. Ja, jag behöver... Varför står det liksom så här? Okej, så det finns liksom en Easter egg antar jag på alla banor som du kan också ta. Och det unlockar den dörren förmodligen. Är det jag misstänker? Jag är osäker, men skitsamma. Vi har två dörrar kvar tills vi kan låsa upp bossen här. Och här finns två hål. Det är Super Mario block här till och med. Så det här är Super Mario sectionen. Det här måste jag klara. Oh! Okej. Okay. Ha! Jävlar du! Vad finns här borta? Ja, okej. Vilken jävla grej! It's a me! Okej. Kan vi gå ner nu? Nej. Vilken jävla Super Mario-gräsa. Wahoo! Oh, nu är det Donkey Kong här alltså. Nej, var den landar på? Okej. Okay. Det är därför det är så stora utrymme här för jag ska kunna ställa mig längre här borta. Kom igen. Ah! Wow! Det där var inte bra. Donkey Golf! Donkey Kong! Åh nej, Flappy Bird. Ha! Okej, den siktar in liksom att jag bara... Wow. Ha! Varför är det tagga och pipesen? Åh nej, ofta det räknades, okej. Nej, det räknas också. Okej, det här är precis som Flappy Bird. Man måste verkligen bli bra på det liksom. Där har vi den, Flappy Birdie. Och sen är det... vad är det här för spel? Okej, där fanns målet. Åh, fast... Vänta nu. Ska vi komma till gubben? Åh! Oh! Vi måste få oss till målet. Bubbly. Wait, är det här något spel? Är det här något spel som jag borde veta om? Ja, huh. Nu bubbla. Nej. Okej, man kan bara spräcka den på toppen av de här. Det är ganska bra faktiskt. Boom. Nej, fan. Okej, han är närmare nu. Anna. Där. Shit, det här var svårare än vad jag tänkte mig. Oh, det.
Boom. Så, bobble. Och slablam. Och in i röret. Hej. Jävla. Golf note. Golf is really boring. Maybe we can fix it. Definitivt. Vi kan se här inne. Vad finns. Där finns en fågel. Hej. This is my house. Okej. Okay. Nu är det Angry Birds. Åh, jag måste komma till målet. Fy fan. Där var en Angry Birdie. Och sen, wow. Åh, vi ska komma i mål, eller? Jag antar att vi ska hjälpa bollen att hamna i mål. Där. Så, score! Det här är inte ens golf. Vad har det här överhuvudtaget med golf att göra egentligen? Scorer! Ah! Scorers! Härligt. Åh, jag såg inte ens de kanterna. Det var en saftig. Okej, vi klarar med avdelningen. Det var lätt den avdelningen. Jävlar. I den här takten så lär vi bli klara med spelet inom nolltid alltså. Okej, nästa. Det här är den sista. Då hoppar vi ner i den. Kom igen in den. Mål! Whee! Goal! Whee! Toaster! Whee! Big fan! Whee! Okej. Okay. Whee! Wow! Whee! Goal! Whee! Rockin' goal! Goal, goal! Jävlar. Snyggt. Whoop. Och inte nästa mål. Där. Soccer balls can be shot at any time. Zoom. Zoom, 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 zoom. Soccer. Zoom, zoom. Nej, okej, de försöker... Zoom, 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 zoom. Okej, den slår också ner när jag siktar, så jag behöver inte bry mig så mycket i det liksom. Boink, men det gör inte så mycket för jag kan. Same, same. Så in där. Okej, här inne har vi ännu fler mål, okej. Jag vet inte med bollar. Hoppa in i detta först. Åh, ska vi förbi. Okej. Okay. Bam, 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 bam. Silly kids, alltså. De tror att de ska göra någonting mot mig. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. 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 Åh, snyggt. Silly kids, alltså. Jag tror att de kan göra någonting med min boll. Dribble A. Här nere, vad har vi här nere? Här har vi till. Den här bollen var faktiskt helt... Alltså ganska kul att köra. Att så här liksom precis komma förbi. Vi kan vänta på den här. Så bara... Oh. Innan ungen tar mig. Så bara... Oh. Så bara... Vänta till kanten. Bara, där har vi den. Och så bara... Och så bara... extra. Och så, 3-0. Fan. Och sen sista målet. Åh, målet var i vägen. Åh, målet var i vägen igen. Zoom. Jo. Jävla snyggt. Och så bara. Kablam. Kablam. Och så bara. Ah, där har vi den. Kanten. Studsa på kanten och bara. Kablam. Och så bara. Och så bara, hej du, men nej. Soccer punch. Nu jävlar. Klicka på knappen. Kablam, nej okej. Kablam. Men vad finns här inne? Det undrar jag.
Jag har vinsen, sista ju. Åh, oh, shit, en boll, eller? Åh, oh, en trofé eller någonting. Vad kan jag ha nu? Oh, wait. Teleporter 10. Det här är. Åh, oh, kan jag teleportera mellan olika världar eller? Okej. Okay. Men här har jag ju redan klarat allting. Nej, jag var inte inne. Det var här inne jag var inne förut. Onödigt att gå in dit för att nu gick jag bara tillbaka hela vägen. Ja, det var inte så långt. Men så jag får en portal där då om jag gör grejer eller? Access granted. Okej, okay, ska vi se vad jag... Show me what you got. Hello ball, let's play, okej. Okay. Yeah. Jag visste att det skulle hända. Jag var helt säker på det. Men ändå skulle jag leka med det. Inga av vad som händer. Så vi testar. Ah, okej. Okay. Här. Fan. Där är vi. Jaha. Där är vi. Där har vi den. Där har vi den inte. Där har vi den. Stopp, stopp. Där har vi den. Härligt, okej. Okay. Andra bossen avklarad. Yeah. Om jag gör så här, vad händer då? Den tar emot mig. Ja, ah, den puttar mig. Det är helt kul. Experimental. Okej, okay, hej, vad vill du? You need 5 crown flags to open this door. Oh, wait. Hur... Vänta, vad finns... Hur får jag flags då? Om jag typ skjuter in den här dörren. Vad finns där inne? Hur får jag en crown flag, undrar jag. Kan jag få det här inne eller liksom... Camper flag. Jag fick ingen crown flag på den liksom. Crown flag. Oh, är det där hole in one? Huh. Okej. Okay. Huh. Challenge one. Okej, okay, så varje bana har liksom en challenge och sen en flag som är masteren liksom. Fan vad större. Så jag vet att den kommer lägga sig där, så jag vill gärna skjuta dit. Ja, ah, challenge one. Så då har jag liksom mästrat den. Okej, okay, och då får jag en flagga. Och de flaggorna är de jag behöver. Okej, okay, så... Vänta, jag är nyfiken. Vad fan finns här inne? För att den där bara glänsar massa. Den där. Golf note. Obviously, I'm not a golfer. Hmm. Okej, okay, så vi måste tillbaka och klara lite banor. Men kan vi ta gamla banor då? Fungerar det? Ja, det gjorde det går. Kan vi ta ännu äldre gamla banor? Ja, för att de äldsta banorna måste ju vara de lättaste. Så korv med bröd. En katt. Okej. Okay. Hej då. Vad är det vi ska göra? Ska jag få så mycket korvar som möjligt att fly iväg eller? Stod någonting. Get so many hot dogs from the vendor. Okay. That hit the spot. Okay. Och sen ultra grejen är defeat the frog king. Vad fan ska jag göra för att defeata honom? Aha. Frog off. Ingen av vad som händer. Men det där gav oss en flagga i alla fall. Så att... Ta nästa. Par. Typ bara en flagga som ska jag klara eller? Perfekt. Jag såg att det var en flagga. Eller en enda sån här som åkte lite längre än alla andra. Så. Hit the flag. Okej. Okay. Hit the flag för fan.
Challenge 1. Härligt. Och då får vi en till sån. Tack så mycket. Väldigt, väldigt trevligt. Ska vi se om det finns tidigare banor. Här finns en wholesome yoke. Hur kan den ha mer i sig? Om vi skickar... Vad sa den nu ens? Jag läste inte jättenoga. Fail. Tip 3 cats to win. Okej. Okay. Så finns det en katt här bak. Jag kan se den. Nej. Jag får slå sönder det där trädet också. I tip my cat for you. Så rakt in i trädet. Vält för fan. Okej. Okay. Catastic. Och sen den bästa grejen. Get a hole in two. Fy fan. De hade fler jokes alltså. Jag fick ett hole in two. Two fur. Inte jag säker på det. Kan vi gå ännu längre bak? Nej, okej. Okay. Det här var början så att vi kan inte komma ner sen. Men vi kan ta den första... Oj, whoops. Ja, det var värd. Här. Vi kan ta typ en sån här. Jag tror vi behöver bara typ en till. Så den är klar. Vad sa den ens? Get a hole in two. Get a hole in one, kanske. Ja, men den var ju inte en svår på den här. Eller är inte det? Den glider så jävla långsamt, okej. Okay. Jag fick en hål... Jag fick en hål i man på den här första gången jag kör den. Där. Perfekt. Det fan. Hit the flag. Wee. Wee. Där är flaggan. Wee. Challenge 1. Nu tror jag vi är klara med den där grejen faktiskt. Zen. Okej, så om vi nu drar upp hit. Så borde vi kunna komma vidare. Och i framtiden så kanske vi ska testa ta den där challenge-grejerna direkt istället. Okej, så vi är på level 7. Och vi kan dra in här. Det här ser ganska kul ut. Zing. Zing. Åh, jag måste springa. Åh, jävla bra. Sports. Jävlar du. Fan, gud. Fortsätter med sportsen. Hoppa över. Fan vad bra vi gör ifrån oss. Hopp. Good sports. Åh jävlar. Okej. Okay. Oh, jävlar vad händer. Wow. Jävlar. Shaka bra. Nej, då skulle vi hoppa över den. 12 av 10. Okej. Okay. Oh, wait. Skulle inte vi få så här grymmare grejer nu? Okej, okay, vi testar. Hit the flag. Oh. Vi gör typ när som helst. Wow! Wait. Där. Challenge 1. Nästa. Upp. Ja, jag ska bara köra en liten snabbis liksom. Bara här. Och så måste han landa. Ha! Vilken jävla liten pool. Perfekt alltså.
Okej, okay, det var en sån. Jag vill ha en för den andra också. Så vi kör den här också. Par. Åh, oh, jävla dit när jag ska använda fackla. Två. Perfekt. Och så sista. Det regnar. Ja, ah, okej. Okay. Den slutar regna efter ett tag. Okay. Huh. Facklan brinner ju ut ju. Åh, oh, nej, det var så jävla nära. Om vi får en jävla speed på det här så tror jag inte vi behöver bry oss. Nej, skojar du mig. Där då. Jävlar. Överallt gick. Där har vi den. Jävlar. Det var en saftig challenge. Okej. Okay. Tack så mycket för den där kronan. Den tar jag gärna gladligen hand om. Bam. Och så kör in där. Och så bara. Zabam. Och bara zabam. Så över den där. Och så bara. Zabam. Ja, vi ska skjuta den till. Bullseye. Och hopp. Yeah, most bullseye. Wee. Okej. Okay. Wee. Nej, okej. Okay. Wee. Okej, okay, det är fukt. Wee. Okej, okay, det är för fukt fortfarande. Wee. Där! Palna tok. Ingen aning vad det är med allt det. Jag antar att vi kan... Oh! Shit! Där! Sight! Jag visste att det var det jag gissade vad det var. Tight, tight. Oh, vi ska fortfarande köra den här. Fast... par. Ha! Oh! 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 Spot on. Ja, jag får 5 försök på mig att få den på. Okej, okay, vad är detta? Ah! Oh! Complete level fast. Okej. Okay. Det var ju hur lätt som helst. Speedy. Härligt, tack så mycket för kronan. Fortsätt vi. Bam. Och zing. Och zing. Och zing. Crap. Zing. Crap. Zing. Vad fan. Där. Okej. Okay. Ja, det här blir sista banan. Jag märkte inte hur jävla länge jag spelade. Jävla helvete vad vi springer. Vad skulle vi göra? Är jag med målet här eller? Ja, här. Hedge fun. Okej, okay, ta den här. Fan. Ta den här. Nej. Ta den här. Åh. Oh. Ta den här. Nej. Ta den här. Det är jävla strong. Strong. Okej, okay, kör vi. Fan. Kör vi. Dags att köra. Dags att köra. Dags att köra. Dags att köra. Det här är Last Domania. Det är så man kör. Åh, oh, jävlar kan man. Man kör faktiskt. Jag trodde inte han var körde. Jag trodde det bara var han. Oh my god. Okej, okay, vi kör de här challenge. Sådana tidsgrej. Bam, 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 bam. Bum, bum, ner, ner. Okej, okay, klar. Härligt. Och sen challenge-grejen. Det här var inte alls det jag tänkte så challenge-grejen. Oh, okej, okay, kör, kör. Vad ska jag göra? Varför stod han där?
Varför stod han där? Åh, jag ska tala äpplen. För att det är i Last Domania. De försöker få dig att likna i Last Domania ofta. Det är ganska kul faktiskt. Ja, okej, då måste vi faktiskt dra tillbaka lite grann. Ja, vi ska ta äpplen här precis som i Last Domania. Det låter typ... Det, är det till och med djuren som är från Last Domania? Alltså, skitnära. Okej, vänta. Vi kör hit och sen bara... Finns det något innan detta? Jag har ingen aning. Det kanske finns. Åh, oh, nej! Okej. Okay. Jag tror faktiskt det finns något innan detta. Nej, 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 nej. Wee! Om det finns någonting... Ja, ah, nej, det fanns inte någonting i början. Det hade varit värsta homagen till Last Domania. För att de brukar alltid ha en... Liksom, olika delar av... Det. Oj! Och sista. Mm. Nej, vi hoppar över. Mania till och med! Lugn till Last Domania. Kul att de har det. Okej, okay. Så vi har den också. Men, där är avsnittet slut. Så tack så himla mycket för att ni har kollat. Och så hörs vi nästa gång. Glöm inte att tumma upp och prenumerera allting sånt på extra kanalen om ni gillar oklippt innehåll från mig. Jag tänker. I alla fall, tack så himla mycket för att ni har kollat. Ha det så bra, hej då.